Ja, denna fick jag med mig från Christian Holst nu senast, och det är så att av alla Turtles-grejer jag kan välja i museet, liksom, det finns hur mycket som helst som är värdigt, som är roligt, som har en historia liksom. Men den här jag fick med mig nu måste ju bara visa upp. Ska vi se om ni ser den ordentligt. Jag har aldrig sett den i den här utgåvan. Det finns ju flera annars. Men just den här Hero-versionen, den är jäkligt cool. Och få skylta den här liksom i museet, det blir så kul. Så att han gav mig faktiskt den, om jag ska vara ärlig. Så tack Christian Holst, tack så mycket. Men vad ger den för känslor då? Jo, jag hade ju själv ett Pippi-hus och alla haft ett sånt här tälthus, eller hur? Mer eller mindre. Alla har gömt sig och myst i en sån här, man har velat dra sig tillbaka. Liksom att om jag får tag på en till sån här, då ska jag ju ha... Så kartong så och en display. Jag måste ha en display och då blir det ett custom vitrinskåp väldigt stort. Men det vore så jäkla häftigt att ha ett sånt. Kanske man kunde gå in och ha lite mini-turtles-grejer där inne. Det vore jättemysigt. Nej, men det är ju just känslan att dra sig tillbaka. Man vill inte bli störd. Alltså sin egen bubbla, trygghet som barn liksom. Och så är det bästa temat. För mig i alla fall, turtles. Så... Den kommer ju sticka ut i samlingen tycker jag också. Och nu var en rolig historia att berätta om den här. Så ja, tack alla som tittade och tack Christian. On the first day of Christmas the turtles gave to me a pizza with pepperoni.